Hej! Välkommen till Tips och Tricks. Jag heter Joakim och idag tänkte jag visa er hur man tecknar ett träd. Ett träd kan se ut på så många olika sätt. Det kan vara högt och smalt och det kan vara stort och brett. Det kan ha en symmetri där det är likadant på båda sidorna, eller så kan det vara asymmetriskt där det inte är likadant på båda sidorna. Men det är viktigt att få in den här naturliga känslan i grenarna för att det ska se ut som ett riktigt träd. Häng med så ska jag visa hur man gör. Hej, nu ska vi rita träd. Och för att göra det så behöver man ju papper. Man behöver pennor. Och man behöver ett radergummi. Jag har valt en 4B-penna för att få lite starka linjer. Och så har jag valt en 3H-penna för att kunna skissa lite mer. Träd kan se olika ut. Jag har ritat två teckningar här. En björk. En björk är ett väldigt långt och rakt träd. Och det har väldigt lätt trädkrona där solen silar igenom. Och det kan man göra på många olika sätt. Här har jag gjort en väldigt lätt skugga. Och man kan se björkens grenar ganska mycket genom blädverket. Man kan ju jämföra det med en ek. En ek är ett mycket tyngre träd. Det har en tjock stam och oftast väldigt knotiga grenar. Så att lövverket är också väldigt mycket mer täckande. Så att när man väl ser stammen så ser man stammen ordentligt. Men när man inte ser stammen så ser man bara lövverket. Har liksom formulerat lövverket lite som fluffiga moln. Eken får också en väldigt skarp skugga under till. Och ofta glömmer man bort att göra skuggan när man ritar träd. Jag tänkte visa er hur jag ritar en björk. Jag brukar alltid börja med att göra en horisontlinje. Då har man något att förhålla sig till när man ritar. Och då ritar jag en lång och smal stam. Lite skissartat. Jag kommer vilja sudda i det här så jag vill inte ha för starka linjer. Det som är väldigt typiskt för många träd är att de har en viss symmetri. Att de ser ungefär likadana ut på båda hållen, men inte exakt likadant. Björken har som sagt en väldigt smal och ljus stam och oftast uppåtriktade grenar. Till skillnad från eken som jag visade innan, som har väldigt tunga grenar och som gärna vill dra sig lite neråt. När man gör grenar och i träd så kan man ändå tänka på att det är ju naturen som skapar de här grenarna. Och de är inte alltid perfekta. Så du behöver inte oroa att någonting inte är rakt eller inte. Utan du kan bara arbeta vidare. Liksom låta linjerna växa fram precis som på träd. Men fyll inte i linjerna för mycket. Bara skapa ett skelett först. Så har du någonting att arbeta med. För du kommer till att vilja rita löv ovanpå sen. Det många glömmer när de ritar träd är faktiskt det att grenarna går framför trädet också. Det är inte bara åt sidorna som grenarna går. För man får ju tänka sig att trädet är tredimensionellt och det växer åt alla håll. Även framför trädet och bakom trädet. Och det är väldigt lätt att glömma det. Jag kan själv tycka det är väldigt meditativt, avslappnande att rita träd. För man kan liksom låta pennan vandra runt lite som den vill. När man tecknar träd kan man tänka lite som hur skulle ett träd tänka om de växte på ett speciellt sätt. Man har oftast någonting att referera till. Man tittar ut genom fönstret så kan man ju se hur träden ser ut utanför. Och hur skulle björken bete sig? Då gör du bara likadant. Och grenar, de korsar ju varandra också. Och det är lite den här oberäkneliga sättet att teckna på som skapar ett träd som ser väldigt naturligt ut. Träd har ju många tusentals grenar och man orkar inte oftast rita alla av dem. Likaså att man orkar inte rita alla löv. Så man får ju skapa någon slags känsla av att det är mycket grenar eller mycket löv utan att behöva rita allihop. Nu har jag ritat en björk. Nu ser ni alla grenarna så att det är ju lite vinterkänsla nu över den här bilden. Hur växer löven? De växer oftast längst ut på grenarna.
Så jag skissar ut små moln, kan man säga. Samtidigt att vissa moln hamnar ju faktiskt framför stammen. Eftersom det växer grenar framåt också. I de här molnen som jag skapar så skapar jag också lite skugga under till. För ofta så fångar löven ljuset uppifrån och är ljusare upp till och den nedre delen av lövverket blir mörkt. Och det skapar också en känsla av ljus i trädet. Nu har jag skissat upp mitt träd med min 3H-penna. Så nu går jag in med en starkare penna för att kunna få lite mer struktur i trädet. Björken har ju fläckar. Då kan jag passa på att göra dem nu när jag ändå håller på med stammarna nere. Björken är ju känd för en väldigt slät stam gentemot en ek som har väldigt grov stam. Björkens grenar blir ju allt mörkare ju längre ut de kommer. Det är det bara den gamla veden som är vit. Det nya har chansen att skugga också ordentligt i de här lövverken som jag skapat, av de små lövmolnen. Det man kan tänka på när man tecknar så här, att de sakerna som är lite närmare dig själv får bli lite skarpare och mörkare i sina linjer. Och andra delar som är lite längre bort, som är bakdelen av trädet, de kan ju bli lite ljusare. Det skapar också en känsla av en tredimensionell bild. Sen kan man också tänka på att vissa delar av stammen kommer bli skuggad av trädets krona. Så att det är aldrig fel att skapa lite skuggningar på själva stammen. Det man inte ska glömma när man gör träd är faktiskt att trädet har en skugga. Och det är väldigt bra att tänka sig att det finns någonstans här under. Men genom att ge trädet skugga så skapar man också att den blir mer grundad i bilden. Jag känner att jag är ganska färdig just nu. Det här skulle bara bli en liten skiss på ett träd. Men jag hoppas ni förstår principerna, hur man gör. Testa själv!